Jag vill att ni alla ska sträcka ut era händer så här. Stoppa ihop dem. Korsa fingrarna. Korsa även tummarna. För upp händerna så att ni kan titta på. Och nu vill jag att ni ska sträcka på era pekfingrar så här, så ni får ett mellanrum där. Du ska koncentrera dig på mellanrummet, det är ett magnetiskt mellanrum. De åker tajtare och tajtare och tajtare ihop. Närmare och närmare och närmare. Och till slut så tar de i varandra. De åker närmare och närmare och närmare och närmare och närmare. Och när de har tagit i varandra så sitter de där. Och ju mer du ska dra ihop så sitter de hårdare och hårdare och hårdare och hårdare. Fokusera på mellanrummet. Hårdare. Hårdare. Där, hej! Och ställer upp. Det där klarade du ganska bra ändå, va? Eller hur? Ja, du har en bra kreativ sida. Jag tänkte, vi ska pröva ett experiment med dig här. Det är speciellt när du klarar av det här. Ni andra, ni kan släppa loss era fingrar nu. Så tar jag på den här. Så, om du bara tittar här i mina ord, kommer bli en verksamhet. Slappna av, så. Lugna, slappna av. Tyngre, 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 tyngre. Slappna av i hela kroppen. Bara stå där. Och driva djupare och djupare och djupare och djupare. Och så. Djupare, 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 djupare. Slappna av, slappna av, slappna av. Låt din ögonlock bli tyngre, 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 tyngre. Du ligger i din säng. Ballongklockan på precis ringa. Och då vet man, blir så här, man bara hoppar upp så här. Man blir så stressad. Känner du igen den känslan? Nicko, du känner igen den? Ja. Bra. Så snart kommer du få den känslan. Och då kommer du bara känna att du kommer bara vilja hoppa upp. Kommer du känna. För då ringer. Bzzzt. Ringer den. Och ringer. Bzzzt.